Idag släpps Sauers nya 505. Detta är en världsnyhet och ganska spännande för att den kommer med ett par riktigt trevliga nyheter. Den har ett helt slutstycke, vilket gör att du får en riktigt fin slutstycksgång. Detta beror också på att istället för aluminium så har vi en stållåda. De har ett helt nytt kikarfäste. Egentligen inte helt nytt, utan det är Blasers fäste, men det kommer att vara brandat Sauer. Men det ser jag egentligen som positivt, för det är ett av de absolut bästa fästena i branschen. För att få ner vikten på den här stållådan har man fräst ur den och gjort den lättare. Det är kombinerat med ett lättare magasin. Gör att du får en väldigt, väldigt lätt och trevlig bössa. Väldigt, väldigt fin slutstycksgång. Och jag själv kan inte annat än att imponeras av slutstycksgången, som är riktigt, riktigt trevlig. Vi har också en ny säkring på den som är väldigt, väldigt smidig och lätt. Utöver det så kommer vi också att ha med verktyget som man får med. Kan man ställa om trycket. Och det börjar på 350 gram. Steg 2, 750. Sen är trean, 1 kilo. Fyran, 1250 gram. Skulle säga att det här är en otroligt, otroligt välbalanserad och kapabel bössa. Det ska bli väldigt, väldigt spännande att se vad marknaden tycker om den. Och som vanligt så är det kolvkampshöjning. Färdiggänget. Ja, kommer det flera olika utföranden. Vi har två utföranden i butiken. Och är det någon som är väldigt sugen på att komma och känna och klämma på detta, så titta in till oss. Varmt välkomna.